Hej och välkomna till kanalen Play One. Nu ska jag helt plötsligt köra det här med tal. Och jag ska köra ett spel som heter Gauntlet. Det är alltså min lista på GOTY-spel från 1985. Och det här är genren hack and slash. Så Gauntlet från 1985. Det är 1985 års hack and slash-spel. Jag ska spela en spelare för att det är ingen annan som vill spela Gauntlet med mig. Det är ingen annan i den här familjen som vill spela så här jättegamla spel med mig. Men vem ska jag vara? Ska jag vara Amazonen kanske? Eller pilbågsskytten? Barbaren? Eller magiken? Alltså jag spelar ju oftast med som Rogue. Så det ska jag köra med här också. Nu är det ett hack and slash. Så att det kommer på action. Det här spelet är ratat 65 av 100 på howlongtobeat.com. Vilket innebär att det är inte så jätteuppskattat. Men ja, det här är det enda hack and slash spelet ifrån 1985, så då är det ju hack and slash vinnare av GOTY 1985. Spelet som jag har förstått det går ut på att ta sig igenom olika rum och hitta nycklar samtidigt som man ska liksom försöka hitta monstrenas, spökenas bas, de här dödskalle grejerna, skjuta sönder dem eller slå sönder dem. Innan livet rinner ut det där hjärtat som är typ tid. Man kan hitta mat och grejer för att öka på det där. Ja, minns rätt nu. Har du som tittar av lite tur nu. Att jag råkar veta någonting om spelet. Ibland så vet jag inte så mycket. I och med att vissa spel har jag inte ens testat. Det är liksom ett... som en liten fritidssysselsättning jag har. Jag har... vet sällan vad jag vill spela. Och jag har en sån här känsla av att jag vill spela typ allt. Men jag vill också spela bra spel. Så då kommer jag på den här idén med att spela den bästa spelen baserat på genre genom tiderna. Jag börjar med 1985 som jag har spelat. De spelen som är äldre än 1985 tidigare. För min en sak som jag kommer ihåg från, jag har ju haft mick förut och pratat och sådär, och det finns gamla videos på det också för den som är intresserad av det. Men en sak som jag nu blir påminn om, det var hur svårt det är att spela och prata samtidigt. Jag ska försöka att inte lägga för mycket prestige i det. Jag har precis fått den här micken fixad tack vare tack vare min sons pedagog på skolan som var schysst och gav bort en headset med mic. Jag har en liggande. Det är egentligen så funkar ju den jag har. Det är bara att jag aldrig fattat hur man får igång den. Så det var faktiskt min fru som fixade det. Hon är mer tekniskt lagd än vad jag är. Jag blir mycket mer lätt frustrerad på tekniska prylar som lägger ner ett försök. Så jag har liksom inte ens försökt på ett par år att fixa det. Så tack till Player 2 som hjälpte mig med det. Jo, ibland dyker det upp, som du kanske ser, så dyker det upp achievements. För att jag spelar ju de här spelen kopplade till en sida som heter Retro Achievements. Där användare lägger in achievements på gamla spel så att man kan ha ett achievements-system även på gamla spel, vilket är vad för mig att achievements började dyka upp med Xbox. Det var antingen Xbox eller Xbox 360. Jag har för mig att Xbox var Microsoft som började med det där systemet, om jag minns rätt. Det där är ju retro idag, men jag har inte koll på retro som ligger efter typ 2006.
Det är inte retro för mig. Retro är typ så här gamla spel. Jo, det sa jag att rating, ja, jag sa ratingen ligger 65 av 100. Jag kan säga att det här kanske också så. Men det här är inte något spel som jag överhuvudtaget gillar. Jag avskyr det här spelet för jag fattar liksom inte riktigt vad jag ska göra med det. Eller jag förstår det liksom, men det är bara inte hack and slash i den meningen som jag tänker. Jag tänker mig typ Diablo när jag tänker hack and slash, och det här är inte, ja, obviously är det här inte som Diablo. Det är ju mycket äldre, så att jag har lite överseende med det kanske, men jag tycker det här är värt 40 av 100, som 4 av 10 max, om ens det. Det här spelet har också en ganska hög rage quit nivå, alltså att folk ger upp på det, typ en nivå på 10,3. Jag kommer också hamna i den statistiken eftersom jag kommer inte klara spelet, så jag kommer ge upp på det. Jag kommer liksom inte, jag vet inte ens vad jag ska göra nu på den här banan. Så efter det här, när jag har dött här, så kommer jag ge upp på det. Ah, hit ska jag. Okej. Men nu väljer det ju sådana här spöken. Det är så mycket så att ett gammalt Nintendo inte fixar allt som händer på skärmen. Det blir lackigt liksom. Det lär man sig om man har spelat Track and Field eller något annat olympiska spelspel från förr, när det bara handlar om mashing. Trycker så snabbt som möjligt på en knapp för att springa 100 meter. Ska vi se. Sen jag har inte heller riktigt koll på hur ljudet går in. Jag har inget mic-skydd, vet jag. Jag letar efter, jag hade mic-skydd till min gamla mic. Jag hittar inte den, så jag får helt enkelt be om ursäkt för lite skarpa ljud. Så jag har åtgärdat det. Oj. Så det här är ju löjligt. Det är ju löjligt, va? Hur ska någon någonsin klara av att någonstans. Ja, jag drack en dryck eller något där nu. Det känns ju som bara som en bonus. Men bara för att ta mig framåt. Okej. Får jag experience och grejer nu? Vad händer nu? Så här långt har jag aldrig kommit. Det är okej. Fick liv. Det känns som att jag blev snabbare, det inbillar jag mig. Okej. Så, det är alltså nu är jag nästan beredd att sätta ett högre betyg på det här. Nej, kanske inte. Okej, hittar jag. Det här, sånt här har aldrig hänt förut när jag har spelat. Kan jag få komma vidare nu? Tack. Nu blev det lite. Blev lite intresserad nu. Det är bara att det är så fruktansvärt. Oj. Gå in i det här
gammoiset och blev stand. Ja, i och för sig hade det inte varit för det här spelet så hade det kanske aldrig funnits ett Diablo. Så det får jag vara tacksam för. Men det känns som att de här... Det är svårt att komma åt de där baserna. Om jag inte blir riktigt duktig på att skjuta diagonalt. Ja. Hur... Alltså jag fattar inte hur man kan... Nej. Kom igen. Vad är det här? En limpa bröd. Mat. Ja, jag vet, det finns inte så mycket mer att säga om det här spelet. Det är ju liksom... Det är vad det är. Man ska... Jag ska bara typ skjuta ihjäl drösvis med... robusta snubbar av något slag. Och jag ska ta mig in... Alltså jag gillar inte labyrinter i spel heller. Det är något av det störigaste jag vet. Just för att jag har ingen bra lokalsinne. Det hatar jag när man ska hitta i labyrinter. Men det var ju fint ändå att jag då får slå rekord i hur långt jag har kommit i Gauntlet. Just nu när jag spelar in. Eller inte tur, för att det gör ju kanske att videon blir så här onödigt lång. Jag tänker inte stänga av mitt i spelet. Nej. Det går att skjuta det något, okej. Man hittar typ någon rätt. Ja, sånt där. Det är faktiskt därför jag inte heller gillar Zelda så mycket som man måste gilla Zelda om man är en spelare. Jag gillar liksom inte pusselmoment och jag vill liksom att det ska gå framåt, men jag har liksom blivit skadad av... Det är faktiskt inte retrospelens fel, utan det är moderna spelsfel. Att jag har inte tålamod längre. Han drack jag gift. Nej, men det är moderna spelsfel att jag har inte tålamod och liksom så här. Metroid är också ett sånt spel som jag tror att jag gillar, men sen när jag väl spelar det så känns det bara... Jag orkar inte hålla på och springa hit och dit och... leta efter grejer. Kolla, nu blir jag fin, osynlig och jättesnabb. Jag vill kunna öppna den kistan. Okej, nu drack jag en dryck så att alla dog. Det är det man gör med den. Ja, men... Ja, just det, jag får väl gå över... Geggamoja för att ta mig fram till nyckeln. Det som är lite jobbigt med så här retrospel är att det svider i ögonen efter ett tag. Men det är så fint! Vad ska vi se? Där har vi den. Vad ska jag göra nu då? Där den där. Skjut på den där. Oj. Nyckel. Där är exit. Alltså
ska testa att ta den där kistan där uppe. Jag vet att jag kommer ändå förlora snart, men jag ser en kista så vill jag öppna den, så är det bara, man är ju nyfiken, va? Kolla, jag hittade mat. Så jag tjänade faktiskt på det där movet. Nej, nu ska vi se. Du ska ju ner här. Du ska ju ner här. Spring ner, spring ner. Akta det gula, spring upp. Okej. Okay. Det här känns som att jag är körd. Eller? Eller, det beror på... Så jag är ju ett sånt retro-gamer, va? Så att om jag bara springer in där så klarar jag mig. Så. Vad har du nu då? Ja, jag skjuter ner ditt hus, fattar du? Och sen, okej. Okay. Det är schysst också att min sons pedagog fixar en mix till honom och sen bara jag sätter mig gamar mina retrospel med den micken. Det känns sådär. Men Ellis kommer också få använda. Kommer också få använda han. Jag tror han kommer använda den. Men jag märker att vi tappar prenumeranter på den här kanalen på grund av att folk är trötta på att höra min röst och se mina gamla spel. Då kommer jag liksom lägga ner och komma på någonting annat. Kanske återgå till min gamla YouTube-kanal där jag läser sagor för barn. Vi ser sådär. Okej, hur ska vi komma åt den här då? Nej, jag missar. Så. Ja, men snart är jag game over, alltså. Så att... That's all she wrote, som jag brukar säga. Ja, man kan alltså skjuta sönder all... Okej. Så då fick jag en high score för Archer på 75 poäng som då automatiskt sätts in på sidan retroachievements.org om man har RetroArch och kör sina spel via den. Då kan man koppla den till retroachievements. Så det är ett tips för den som gillar gamla spel och vill få in sina high scores någonstans där de blir odödliga. Men det var Gauntlet. Det är så det spelet ser ut. Och det är det fetaste hack and slash-spelet till... inte till Nintendo, för det släpptes 1988 till Nintendo. Det släpptes 1985 på arkad. Så det här är en portning. Men det är i alla fall 1985 års fetaste hack and slash. Och det enda, vad jag vet. Tack för att du har tittat.